ska på kameran. Filmar du mig? Ja. Var är vi? Grönan, titta. Woo! Sol. Oh, jävla sol. De två roligaste sakerna är avstängda och det är fett B. Vad är det som är avstängt då alltså? De två roligaste sakerna. Men vilka två saker är det? De som är roliga. Extreme och Jetline. Ja, fan det är för jävligt alltså. Livet är hårt för bonden. Grymta grisen. Ja. Vi går till Insane. Hur är det en år? Vill du ha? Nej, så inte kameran utan.